oj, ser ni hur himla exalterad jag är över julen? Nej! Fan, ja, sådär, nu har vi hämtat pappret igen. Och min exaltering för julen är dock högre än den någonsin har varit. Julklappar, hörni. Har ni slagit in julklappar förut? Nej, ingen här har slagit in julklappar förut. Därför tänker jag, julklappsmästaren, slå in julklappar för att visa er hur enkelt och njutningsbart det faktiskt kan vara. Oj, eller oj! Hur? Det är väldigt duktigt att fixa också, säger jag. Wow. Ja, det första steget är att gå till affären och köpa en leksak. Jag har köpt en liten leksakslastbil till en av mina minsta kusiner. Man blir han kommer verkligen att uppskatta julen. Man blir sugen på att äta den själv. Ja, nej, men det ska vi inte göra. Men för att det är till min lillkusin. Fast ja, ibland blir man ju väldigt sugen och känner att jag måste ju ta med en titt. Jag måste ju det. Nej, Joel. Nej, nästa steg är att ta fram julklappspappret. För utan julklappspapper blir det inga julklappar. Och julklappspappret i det här fallet har jag valt. Och det är rött och vackert. Det första steget är att ta ut det ur förpackningen. För annars så kan man ju inte slå in julklappen. Så dra så det ryker. Nu har vi nästan tagit fram pappret. Men när det väl är framme är det bara att riva sig. Varför? Eller klippa sig en liten bit av pappret. Aj, aj. Hur tar du fram pappret? Åh, herregud, jag tror. Och så klipper vi oss en liten bit av julklappspapper. Okej. Klippa julklappspapper. Då tar vi presenten. Vi börjar slå in den. Kör på alltså. Ta mycket tejp. Och mindre. Ja. Nu verkar det. Oj. Det jag har börjat göra här är att slå in min egen hand. Oj, oj, oj. Vem ska du ge den där till? Du gör den till dig själv, Joel. Ja. Skitsamma, vi fortsätter. Nu är det dags att slå in bilen. Ja, jag tror att det är dags att ta lite mera papper. Tror du att du har tagit nog med papper? Jag har tagit så mycket. Det är perfekt mängd papper. Okay. Tada! Det där var ju sådär, Joel. Man ser ju här. Ja, det gör man faktiskt. Vi behöver ta mer papper. Ta allt! Vi tar allt! Allt papper! Mer! Behöver du verkligen? Åh! Joel! Ja. Nu får du för fan skärpa dig! Vi vill veta hur man slår in en ja. Present, kan du inte bara visa oss? Du känns som att du bara löjlar omkring dig med att slå in händer och slå in dig själv! Jag är julexalterad! Okej, nu tycker jag vi börjar med det vi faktiskt skulle börja med från början. Och det är att slå in julbilen. Yes! Okej, hur gör vi då, Joel? Hur gör vi? Berätta hur du gör. Ja, det vi gör nu är ju såklart att bara slå in hela bilen i det underbara. Nej, Joel. Jaha. Ja, okej. Jag slår in bilen. Ja, precis. Och nu ser ni att min julfrustration börjar komma igång. Det är dags att faktiskt göra det första steget. Jag har inte riktigt lyckats göra det än eftersom det går ju inte så bra det här. Jag har för mycket julanda i mig. Vi lindar in den i julklappen. Jag verkar inkapabel att göra någonting annat. Så nu lindar vi in den. Oj, vad långsamt det går. Ja, men ibland är det dags att faktiskt ta den tid det tar, liksom. Kolla vad fint det blir, hörni. Ja, jag vet fan inte alltså. Oj! Nej, Joel! Oj, vad knasigt! Jag var så nära! Vi gör så här, det är för mycket papper. Det är för mycket papper. Eller är det presenten som är för stor? Det var bättre om det var presenten som delade i flera delar. Det var enklare att ta in den då. Smart kränkt, Joel. Ja, just det, så är det ju. Det är ju inte pappret det är fel på, det är presenten det är fel på. Den är för stor. Det skulle ju vara mycket enklare att slå in den i flera delar. Nej, det var till min kusin Audrey där. Och nej, Audrey, det kunde du. Han är 3 år gammal. Då är det bara att ta och slå in delarna och så avsluta med lite tejp. Så. Ja, bra, Joel. Och sen så avsluta med en liten rosett som jag gärna har köpt. En röd rosett i det här fallet. Så sätter vi på rosetten. Tada, hörni! Ett paket klar i Joel med klass. Nu är det dags att slå in det andra paketet. För Odreidar, han kommer ju bli mycket gladare om han får flera presenter. Eller hur? Nej! Är den lite för stor fortfarande? Eller vad är tanken här? Ja. Det är bra, oj, så nu. Här ett jul. Vem behöver julklappspapper när man har så fina rosetter? Jag menar, vi behöver mycket julklappspapper. Behöver du verkligen så mycket papper? Vi behöver mycket. Yes! Nu har vi nästan slagit in den sista förpackningen och vi är nästan inte alls klara. Jag är lite osäker på det här. Jag litar inte på mig själv med vassa objekt nära min hals. Det har skett olyckor tidigare. Här har vi.
så la vi in den. Det här är den officiella inslaget med spetonen. Så, två paket klara. Nu har vi bara en. Min lillkusin Odd Reidar, han kommer bli så glad. Och varför inte slå in den sista bildelen i förpackningen. Så, då har vi två presenter i en. Det sista pappret måste vi såklart använda. In med bilen. Du slår in, du öppnar presenten och sönder den. Slår in en del, lägger tillbaka delen i förpackningen. Emil, julen behöver inte ha rim och reson. Det är tanken som räknas. Vad är din tanke med det här då? Ja, min tanke med det här är att de kommer se att jag ansträngt mig. Okej. Okay, men de vet hur inkapabel jag är till att göra sådana här saker. Jag ska bara byta av tejpen här. Oj! Nu verkar jag ha fått någon idé av att kanske... Är du en del av presenten? Jag är ju en del av den här presenten. Jag är en person och är också en present. Det här är inte ett juleskämt. Då har ni sett hur jag, Joel Adolfsson, återigen fixat en julesak till med